Ja, jag kan väl börja med att jag brukar varna känsliga tittare och lyssnare för att det här är en väldigt otäck historia. Det är en spännande historia, men det är en otäck historia också. Framförallt så handlar det om när det är barn i publiken. Sandbyborgsprojektet som vi har jobbat med sedan 2011 i princip har utvecklat sig väldigt mycket och blivit väldigt många olika delar. Från början var det ett arkeologiskt forskningsprojekt. Men när vi började förstå vad vi hade så har vi jobbat väldigt mycket med kommunikation. Ni har kanske hört talas om Sandbyborg allihopa. Och det beror på att vi har en väldigt intensiv förmedling. Vi har en historia att berätta och vi vill berätta den. Och vi försöker hela tiden hitta nya vägar att göra detta på. Eftersom vi har fått så stort intresse så har vi också fått möjligheten att göra metodutveckling. Vi har blivit kontaktade av olika aktörer som vill testa nya metoder och vi har själva också tagit kontakt. Så att inom projektet så har vi möjlighet att, eller har vi haft möjlighet att hitta helt nya sätt att arbeta med, både på en sån här plats men arkeologiskt överhuvudtaget. Vi jobbar också med frågan om besöksmål. Sandbyborg ligger på sydöstra Öland. Det behövs mer folk till sydöstra Öland. Vad kan vi göra i Sandbyborg för att hjälpa besöksnäringen helt enkelt? Vi har också börjat använda det här undervisning. Vi har just haft en Sandbyborgskurs på Linnéuniversitetet som just har blivit examinerade. Och vi vill också använda Sandbyborg som en del i samhällsdebatten. Och när jag pratat klart kommer ni förstå varför. Sandbyborg är en av många fornborgar på Öland. Det här är en karta som visar de borgar som är samtida, de röda fläckarna, är förmodat samtida. En del vet vi och en del förmodar vi är samtida. Några av de mest kända är Ismantorp och Eketorp som är totalundersökt. Och då är det särskilt Eketorp 2 som är en viktig parallell till oss, men också Eketorp 1. Och i och med att Eketorp 2 är undersökt och visar sig vara otroligt likt Sandbyborg arkitekturmässigt så kan vi använda Eketorp och de rekonstruktioner som man har gjort där väldigt väl när vi ska visualisera och också testa, men också förstå hur det har sett ut i Sandbyborg. Sandbyborg ser idag ut så här. Det är den enda fornborgen som ligger vid havet. Och den här muren som går rakt över, det är en modern konstruktion. Den, liksom alla andra stenmurar i området och Sandby kyrka och mycket av gårdarna runt omkring är byggda av sten från borgen, kalksten. Så man har plockat bort kalkstenshällarna och det enda som finns kvar är fyllningen som har legat mellan kalkstenshällarna i murarna. Men det finns rätt mycket mur kvar ändå så att det går att se. Utanför så ligger det en yttre försvarsanläggning med stora stenblock som verkar ha fortsatt ner mot havet. Så man tyckte inte att det räckte med 4-5 meter höga murar utan man vill ha ett extra skydd. Vad var det man var så rädd för? Vi jobbar mycket med 3D-rekonstruktioner och vi har gjort den här senaste versionen av Sandbyborg som då är baserad på Eketorp. Men när vi gräver husen i Sandbyborg då har vi med oss professor Ulf Näsman som då har jobbat i Eketorp i många år. Då kan han säga så här att ja, nu borde det komma ett stolphål. Och då gör det. Vi kan ta husplanerna i Sandbyborg, de två husen vi har grävt, och lägga dem på husplanerna från Eketorp och de är i princip likadana. Murarna är konstruerade på samma sätt, yttermurarna. Så därför så kan vi använda Eketorp när vi ska göra rekonstruktioner. Annars skulle det vara svårt eftersom vi har grävt så pass lite. Men utifrån det så kan vi se att de är likadana. De är lika stora, 5000 kvadratmeter. De har lika många hus, 53 stycken. De är uppbyggda på samma sätt med ett centralkvarter och radhus längs murarna och tre portar. Två stora och en liten port som vi kunde konfirmera i somras faktiskt. Vi har varit osäkra på den. Det började alltihopa med att det kom plundringsgropar i borgen 2010. Och då var det några arkeologiska proffs som gick dit och sökte av och hittade smyckegömmor som såg ut så här. Och i de här smyckegömmorna så visade det sig att det låg reliefspännen av fantastisk kvalitet. Silver med förgyllning. Och det visade sig att det fanns fem stycken smyckegömmor
utspridda i borgen plus ett halvt spänne som låg löst så att säga. De här är alla tillverkade någonstans i södra Skandinavien. De här tre, de kallas för reliefspännen av Ölands typ. Så att vi antar att det finns en rätt lokal förankring i det här. Tillsammans med dem så kom det också en stor mängd pärlor. Och de visar på en helt annan proveniens. Det här är pärlor från hela Europa. Eller jag ska säga halva, sydvästra och södra. Vi har silverbjällror här och där. Likadana sådana hittar vi i norra Polen. Silverspiraler som har varit pärlor det också. Baltikum, norra Polen, österut. Vi har millefiorepärlor av flera olika slag. Svarta havsområdet, Romariket. Vi har en del av en kaurisnäcka som man har gjort hål i för att göra en pärla till från Medelhavet. I princip alla pärlorna kommer utifrån, ner från Europa och har förmodligen varit delar av ett arvegods hos kvinnliga bärare. Det här är kvinnliga smycken tillsammans med reliefspännena. Det har varit del av en kvinnlig elitutrustning kan man väl säga. Kvinnorna har det här för att visa sin status. Och att vi hittar så här pass många i Sandbyborg sa någonting redan från början om den speciella särställning den här platsen har. Så här ser borgen ut idag. Och här är markerat de smyckegömmen vi har gjort. Vi hittade en extra här om året. I centralkvarteren, i husen, som vi från Eketorp vet är elit, ja, de finare husen helt enkelt. Särskilt många på sydsidan här. Här har vi det största smyckespännet. Och utifrån Eketorp så kallas det där huset för residenset. Så det fina huset. Det kan vara så att det är samma här. Vi har grävt här varje år, 2011 till i somras. Och det här är de ytorna vi har grävt. Så vi har grävt två hela hus, hus 40 och hus 4. Och halva hus 52 som det heter. Vi har numrerat upp husen baserat på den markradarundersökning som gjordes här 2010 av Andreas Wiberg. Så att alla husen har ett nummer, vilket gör att vi har liksom adresser här i Sandbyborg. Så vi har ägnat mycket tid åt Sandbyborg 40. Som jag ska visa lite mer av senart. Och i början när vi grävde så började vi för att titta på hur de här smyckegömmorna låg. Vilken kontext låg de i. Och när vi grävde där så började vi hitta andra saker som vi inte hade förväntat oss. Jag ska börja med att berätta vad vi hittat i hus 52. Vi hittar ju skelett här. Vi hittar skelett överallt när vi gräver. Det hade vi inte räknat med och de dyker upp hela tiden. Det här är ett av dem. Här sitter våran osteolog, Klara Alfsdotter, som jobbar med skeletten nu. Hon sitter och borstar fram det som är en äldre man, 50-60 års åldern. Kanske inte så gammalt idag, men det räknas ändå som äldre man. Han låg, vi har ju grävt upp honom, rakt över en eldstad. Och man kan se på hans skelett hur elden har fortsatt att brinna när han har trillat över eldstaden. Så att det har brunnit på baksidan av honom. Man kan också se hur benen ligger i kors, vilket kan tyda på att han har fått en smäll. Hade den här mannen levt när han trillade över här så borde han ha flyttat på sig. Det har han inte. Bredvid honom, här ligger han. Så här ser man då hur huset ser ut. Här ser man väggen som är lite rundad. Inne väggen som är rätt skadad. Och här är då eldstaden. Bredvid honom där så kom det ett litet ben av, oj här har pilen flyttat på sig, där ska pilen sitta. En liten del av en överarm till ett barn, 2-5 års åldern ungefär. Vi har bara grävt halva det här huset så vi vet inte om resten av barnet ligger här i huset. Här i hus 40 har vi grävt hela huset, inte på en gång utan i omgångar. Innanför dörren som ligger här så låg det två unga män,
först en man här på rygg och en man här på mage. Den här mannen som är 17-19 år ungefär, han har fått ett, eller snarare två, dödande hugg i huvudet uppifrån hela vägen ner. Blodet har sprutat hela vägen så. Det första hugget är dödande. Det andra hugget sitter på samma ställe och är lika dödande. Efter det första hugget så borde han ha trillat omkull och inte kunnat bli huggen igen, men det har han. Vilket tyder på att han borde varit fasthållen. Det vill säga en avrättning skulle man kunna kalla det för. Den andra killen här, han ligger helt rak långt på mage och har händerna så här. Det är inte en naturlig position som man ligger i när man dör. Den här killen, han ligger ungefär som man kan tänka sig. Han ligger på sidan med knäna så. Han ligger helt rak lång. En tolkning skulle kunna vara att han har stått på knä och haft händerna bakbundna och fått halsen avskuren och tippat rakt framåt. Och sen så småningom så har armarna glidit ner på sidan. Två avrättade unga män innanför dörren. Längre in i huset, fler kroppar. Här är en tonåring som verkar ha krossskador på huvudet. Vi vet inte könet på den här personen för han är för, den är för ung för att vi ska kunna könsbestämma den ännu. Och faktum är att vi hittade 8 individer i det här huset utspridda från dörren ända längst in. Och flera av dem har våldsskador. Man skulle nästan kunna kalla det för ett slakthus. Och det som är anmärkningsvärt med de här kropparna då är att de ligger kvar precis som de har fallit i princip. Vi tror att i det här huset så har dörren varit stängd och det har inte kommit in djur. I det förra huset där det fanns en del av ett barn, där tror vi att dörren har varit öppen. För där verkar det ha varit djur och flyttat runt kroppsdelar. Men det vi kan se tydligt är att efter att de här människorna har blivit ihjälslagna så har ingen varit här och rört dem. Det vi vet från den här tiden, och det är precis samma idag, man begraver sina döda. Man lämnar dem inte liggande så här ihjälslagna i hus. Utan någonting har fått de här kropparna att bli kvarlämnade. Frågan är vad? I det här huset så hittar vi också flera andra fina saker som tyder på statusen för det här huset men också för den här platsen. Vi har hittat ett till reliefspänne, ett halvt, sönderbrutet, som låg på golvet här i närheten av en av kropparna. Runt den så låg det utspritta pärlor. En teori skulle kunna vara att det är en kvinna som har haft den på sig och fått den avsliten och pärlorna har spritts på golvet. Längst in i huset så hittar vi ett romerskt guldmynt, en solidi. Här i anslutning till en vuxen man så hittar vi dels en svärdspärla och dels en svärdsknapp till ett väldigt exklusivt svärd. Svärdet i sig saknas. Innanför dörren så hittade vi en lans som är den längsta i Skandinavien och dessutom ett otroligt fint material. Det är fortfarande spänst i järnet. Jag har inte provat själv men konservatorn säger det. Och det här är bara några av exemplen. Här i hörnet så låg smyckegömman som hörde till det här huset som också var den största smyckegömman. Men det som är extra spännande med det här huset och de andra husen vi gräver är ja, det ligger kroppar som är ihjälslagna, de är kvarlämnade. Men det som är intressant är ja, dels varför, men det som hände precis innan. Det vi kan se här i Sandbyborg är att de verkar inte ha levt här särskilt länge. Och kropparna ligger kvar mitt i sin vardag. De är ihjälslagna i sin vardag och ligger kvar. Vilket betyder att deras vardag ligger kvar. Och de har inte bott länge, de har inte hunnit möblera om, de har inte städat ut, ingenting arrangerat. Allting är bara ett fruset ögonblick av deras vardag. Så här inne i närheten av härden, där ligger en halvsill till exempel. Längst in så ligger en hel lår med nyslaktade lamm. Vi har också lamm i flera andra delar av hus, vilket säger någonting om årstiden. Det vill säga sensommar förmodligen. Och då kan ni tänka er en halv sill under sensommaren. Den vill man inte ha framme särskilt länge. Det blir ganska otrevligt. Dessutom har de haft hundar i huset.
Så det kan vara så att det är en del av en sista måltid som ligger där, vilket ger en väldigt tydlig ögonblicksbild av en vardag som vi nästan aldrig kan få på det sättet. Vi kan också se delar av möbler. Vi har en liten hylla längst in till exempel. Jag har haft en vävstol och sådana saker som vi normalt inte heller kan få. I somras så grävde vi här i hus 4. Dels för att vi ville se om det faktiskt fanns en port här. Dels så ville vi gräva en bit av gatan utanför. Och så ville vi titta på ett annat slags hus. Vi hade mest grävt inuti husen här i centralkvarteret. Och så här ser det ut från luften. Vi har använt drönare väldigt mycket varje dag och tagit 3D-bilder med. Det här är en av dagarna. Här har vi då gatan och hus 4 med gavel och ingång. Här går en smal gränd upp hit där det faktiskt ligger en port. Så då kunde vi konfirmera det. Sen fick vi också fram gavlarna på husen som ligger här, som vi inte visste att de gick så här långt fram. Hus 5 och 6. Och ute på gatan så hade vi ju inte tittat så mycket förut, utan vi ville se om det vi misstänkte faktiskt stämde. Nämligen att om det nu är så att det ligger ihjälslagna människor överallt, då borde de ju ligga utomhus också. Och då borde de inte vara intakta på något sätt. Och det visade sig att det var de inte heller. Så ute på gatan så hittade vi delar av personer. 6 personer verkar det som. Det här är några tänder som kom fram. Vi hittade delar av skalltak, delar av bäcken, utspridda. Och det är ju djur och natur och väder, klimat och sådana saker som har gjort att de här kroppsdelarna har spritts över hela gatan. Och vi trodde nog inte att det skulle vara riktigt så här många kroppar utspridda över gatan som det faktiskt visade sig vara. 3 av dem visade sig dessutom vara barn. Inuti huset så fanns det också kroppar. Här är ett barn i 7-årsåldern ungefär. Längst in i huset så låg det en äldre man och så låg det några yngre personer precis innanför dörren också. Och mellan barnet och den äldre mannen så låg det också en liten hund. En hundvalp. Och i borgen så hittar vi människor som verkar vara ihjälslagna. Men vi hittar också djur som inte är ihjälslagna. De verkar ha gått in i husen och svultit ihjäl. Så det vi kan se är att efter den här massaken så har man lämnat en hel del föremål. Vi vet ju inte vad de har tagit bort. Vi ser bara vad som finns kvar. Men vi ser många värdesaker som ligger kvar. Och vi ser att djuren har lämnats kvar. Vi hittar en hel häst som har gått omkring och förmodligen svultit ihjäl. Vi har får och vi har grisar. Och nu hittade vi en hund som förmodligen har gått in i sitt hus och svultit ihjäl till slut. De har lämnats i borgen, dörren har varit, portarna har varit stängda, till slut har maten tagit slut. Och då har de svultit ihjäl. Innanför dörren så hittade vi också skelett och ett av dem kan man se att den här personen har blivit halshuggen. Så vi har många tydliga tecken på väldigt brutalt våld. Men vi hittar en del spännande saker också. Jag har sagt här i Sundbyborgsprojektet att jag inte ska bli överraskad. Men det blev jag faktiskt i somras när vi grävde. När vi grävde här i huset i den här delen så dök det upp massa glasbitar. Och för er som känner till glashantverk för historien så blir inte det vanligt förrän på 600-talet under vendeltid. Innan det så finns det i princip inte. Det finns glas, vi har ju både bägare och glaspärlor och sådana saker. Men vi har inte hanterat glaset utan vi har tagit hit färdiga föremål. Vi hittade alla delar i hantverksprocessen. Allt från råmaterialet, alltså glasmassan som den här biten, till trådar som är delar av tillverkningen, till slagg och biprodukter och också en del färdiga produkter, till exempel en glaspärla som låg här. Så det vi har här är en glasverkstad. Man har inte tillverkat glaset, man har tagit hit glaset, förmodligen från romarriket. Och sen har man suttit här och gjort pärlor. Och det här har man gjort på 400-talet, 200 år äldre än tidigare känt. Det är ungefär som att hitta en tv i ett 1700-talstorp. Det är samma
tidsdimension. Och då blev jag överraskad. Det här visar också på, det höjer också statusen på platsen. Alltså glashantverk är ju någonting som bara finns på väldigt centrala platser. Men tyvärr så verkar hantverket ha dött ut. Så jag tror att den personen som har kunnat det här hantverket, som förmodligen kommer ner från Romariket eller Europa och har tagit hit det här, också har gått åt i den här massaken som vi ser i borgen. Om man gör en sammanfattning av vad vi hittat i borgen, så har vi hittat ungefär 24 individer. Inte hela kroppar, men delar, så vi kan identifiera 24 personer. Vilket gör ungefär en kropp var 12 kvadratmeter. Och då har vi inte letat efter kropparna, utan de har kommit ändå. Skulle man slå ut det här över hela borgen så blir det 416. Nu tror jag att det snarare är 200 eller 250. För det är ungefär så många som kan ha bott här. Om man jämför med Eketorp, hur många bostadshus det borde finnas. Eller så. Men det är fortfarande väldigt många. Och sen har vi inga fynd som är senare än år 500. Vilket ger väldigt tydligt slutdatum för det här. Det vill säga, när har den här massaken skett? Precis i slutet av 500-talet, 400-talet. Och det som är intressant med den här är att ingen har någonsin kommit tillbaka hit. Många av de andra borgarna är använda omgångar. De är ombyggda. Man har flyttat dit igen. Använt dem långt fram i medeltid. Men Sandbyborg har ingen någonsin återanvänt. Ingen har kommit tillbaka. Allting ligger som en enda fyndhorisont. Och det finns, när man börjar prata med folk från trakten. Det dök upp efter ett tag när vi började ha visningar. Så kom det folk från trakten och lyssnade och så kom de och berättade att ja, när jag var liten så fick man höra att Sandbyborg, det var en farlig plats, man skulle inte gå dit. Och så hörde vi det här igen och igen från olika håll. Och sådana historier finns det inte om de andra borgarna, utan bara om Sandbyborg. Och varje gång jag är ute och pratar om det här nu och berättar om det här, så är det folk som kommer från trakten eller vars mormor kom från trakten eller så, som har hört det här. Det är farligt där, man ska inte gå dit, man ska inte vara där. Och faktum är att det är ju först väldigt sen tid som har börjat plocka sten från borgen, så det tog väldigt lång tid innan de faktiskt gick dit. Och det vi funderar på är om det är ett folkminne som har levt kvar. Det här traumat med den här slakten, den här massaken, har varit så stort så att man har kommit ihåg det. Vi har faktiskt en doktorand som sitter och jobbar med just det här problemet. Vi kallar det här för ett svårt kulturarv, eftersom ja, hur förmedlar man en massaker på ett etiskt försvarbart sätt? Det är inte helt enkelt. Men vi vill ju ändå berätta historien. Så att nu har vi några olika delprojekt som jobbar med de här sakerna. Men en del i det här arbetet är ju också förmedlingsbiten. Sandbyborg i 3D. Borgen har ni redan sett. Vi har också gjort rekonstruktioner av husens insida. Där man nu kan gå omkring inuti hus 40 som vi har grävt och se hur det ser ut. Man kan ha sån här hållare för sin telefon så man kan få en sån här VR-bild till och med så man kan gå in i huset. Och det här är någonting som vi precis har börjat med och ska fortsätta utveckla. Vi har också flera appar som gör att man kan uppleva borgen på plats och gå runt och få information på olika platser och sånt här. Eftersom vi har sett att det finns ett enormt intresse både på plats men också ute i världen, så vill vi försöka tillmötesgå det här intresset på flera olika nivåer. Både för folk som kan åka dit men sådana som inte kan komma till platsen. Vi har ju nu till exempel en ny utställning på museet om Sandbyborg med fynden också. Så här ser det ut när man tittar in genom dörren. Vi har valt att inte ha med kropparna. Egentligen så borde det ligga fullt med kroppar här på golvet. Men vi har valt att välja bort det. Därför att de bilderna är så obehagliga. Jag har testat det på flera föredrag för att se hur folk reagerar. Men de är så obehagliga så att det går egentligen inte att visa dem. Och då är det ändå helt rena kroppar utan några som helst kläder eller skador eller någonting. Inte ens ansiktsdrag på dem. Så vi fokuserat i första delen av det här arbetet har vi fokuserat på att visa det frusna ögonblicket med vardagen och inte med massaken.
Men nu i förra året så fick vi pengar från Riksbanken, så nu kommer vi att fokusera mer på döden. För nu har vi fått pengar för att jobba just med livsöden och dödsögonblick, där vi fokuserar på kropparna och människorna. Det är ett treårigt projekt där vi har tre doktorander anknytna. Dels Klara då, som är osteologen som jag visade, som var med på bild nyss, och Gustav Wollens från Kiel som jobbar med folkminnena, och Fredrik Gunnarsson som jobbar med den digitala förmedlingen. Och projektet har två delar. En del där vi tittar på det osteologiska materialet, Anna är med där till exempel. Och en del där vi tittar på det här etiska, hur jobbar man med ett svårt kulturarv? Hur förmedlar vi det här? Och i del ett så kommer vi att göra utgrävningar och jobba med fynd och berätta historien om de här kropparna. Och vi gör också en massa analyser och vi vill berätta om livshistorien för de här kropparna, men också en del av föremålen. Och tanken är att vi ska jobba forensiskt, som att det här är en brottsplats. Det är 1500 år sedan, men det är fortfarande en brottsplats. CSI Sandbyborg, som en del vill kalla det för. Och vi jobbar med stabila isotoper och DNA och så vidare. Både på människor och djur är det tänkt. I den andra delen så vill vi jobba med det här svåra kulturarvet och hur spår av traumatiska händelser, hur man kan arbeta med. Och det är här samhällsdebatten kommer in. Händelsen i Sandbyborg med den här massaken och hanteringen av människor liknar väldigt mycket det som sker på andra platser i världen idag. I Syrien, Rwanda och sådana saker. Och vi tänker oss att en sån här plats som ändå är neutral, alla inblandade är döda så länge, som ändå så tydligt uppvisar samma typ av händelse, skulle kunna vara en utgångspunkt där man ska kunna diskutera såna här händelser mer neutralt med olika typer av folkgrupper. Och det, på det sättet så blir den här platsen väldigt samhällsrelevant, just för att vi kan lyfta händelser från 400-talet till nutid. Det är samma typ av ondska, det är samma typ av trauma. Vad är det som driver människor att göra på det här sättet? Hur kan vi använda och jobba med det här vidare? Vi har haft en väldigt stor hjälp av allmänheten också. Vi har en väldigt aktiv Facebook-sida med många följare. Och i somras när vi grävde och skulle bli färdiga så la vi ut en förfrågan om det var någon som ville komma och hjälpa till och lägga igen. Det kom 40 pers. Och vi la igen på 3 timmar. Hade vi gjort det själva hade det tagit oss flera dagar. Det var helt fantastiskt. Så att vi har väldigt stark dialog med intresserad allmänhet som hör av sig med frågor och som kommer på våra visningar som vi har varje gång vi gräver och som vill vara delaktiga på många olika sätt. Och det som fascinerar i den här historien då, det är ju dels är det ju den här frusna ögonblickarna med massaken och med livsvardagen också. Men det är också det att vi kan knyta ihop den här historien med ett större, en större historia om vad som händer i Europa. Det här sker i slutet på 400-talet. Det är samtidigt som det västromerska riket faller ihop. Och vi vet att just på Öland så har man haft en väldigt intensiv kontakt med romarriket, särskilt Västrom. Stora mängder guldmynt solidi har kommit in på Öland. Och vi kan se att efter år 476 så tar det flödet slut. Och det är i samband med det som det här i Sandbyborg sker. Och vi anar oss till att sönderfallande nätverk i Europa leder till konflikter även på Öland. Vi kan se det här, den kallas för den folkvandringstida krisen och syns på flera olika sätt. Syns väldigt tydligt även då på Sandbyborg, där det förmodligen har uppstått någon typ av inbördeskrig inom ön. Det har funnits konflikter tidigare, men det förstärks nu. Man har inte byggt fornborgarna för inte. De är försvarsanläggningar nästan allihopa. Så konflikten förstärks och utmanar förmodligen i att någon vill sätta ner foten och säga att nu är det jag som bestämmer här. Och det gör han genom att ta till den ultimata terrorhandlingen. Han slår ut
den här starka motståndaren som Sandbyborg förmodligen har varit. Och han slår ihjäl alla. Förmodligen genom någon typ av försåt. Vi ser inga tecken på belägring, utan förmodligen har någon bjudits in, kanske för förhandlingar. Det finns till och med tecken som tyder på att man kanske har börjat förbereda några festligheter, alla slaktade lammen. Och någon har öppnat dörren och släppt in förövarna. Och det har blivit stridigheter i borgen och alla verkar ha slagits ihjäl. Tror vi, för vi har inte hittat några kvinnor än. Vi hittar deras trasiga smycken. Vi hittar väldigt mycket kvinnliga föremål, men vi har inga kvinnliga osteologiskt bestämda kroppar än. Två varianter kan finnas, antingen att man har tagit dem därifrån eller att de har fått en specialbehandling. Och jag tror snarare att de har fått en specialbehandling, det vill säga att de ligger någon egenstans i borgen eller utanför. Tyvärr så tror jag det. Om vi tittar på andra konflikter i världen, vad gör man med kvinnorna? Ja, man våldtar dem och slår ihjäl dem. Och jag tror att det är det som har hänt här också. Vilket gör att det blir en svår historia att berätta. Men vem är det som har gjort det här? Ja, någon lokal aktör. Någon lokal man som vill ta makten. Och gör det ultimata terrorhandlingen. Och det värsta av allt är att han förhindrar kropparna att bli begravda. Att slå ihjäl folk på den här tiden, det är rätt okej. Det är inte bra, men man kan komma undan med det. Men att hindra någon från att bli begraven, det är liksom den största, ultimata, värsta saken man kan hitta på. Och det har de gjort här. Den enda anledningen till vi kan se till att kropparna inte är begravda och att djuren inte har blivit hämtade och att säkert massa saker inte har blivit hämtade är att någon har hindrat dem länge. Och förmodligen gjort det här då som en del i den här nya maktutövningen för att visa att jag är värst. Lägger ni i det här så händer samma sak med er. Och det är också det som gör att den här platsen blir så traumatisk. Och förmodligen också det som gör att det här lever kvar i folkminnet i 1500 år. Man har glömt själva historien, men traumat lever kvar på platsen fortfarande. Tusen tack. Är det någon som vill fråga någonting? Det känns som att alla är lite... Ja, det är en förskräcklig sitter i en utandning på ja, något sätt. Det är en förskräcklig historia. Det är det. Hur gör ni idag när det kommer barn på besök? För det gör det ju. Liksom, ja, så det värsta var i somras när vi hade en barndag. När det kom typ 250-300 barn med familjer. Och det var den dagen vi hittade den här sjuåringen. Åh, herregud. Vi berättade inte om det. Nej. Vi visade inte det. Vi sparade det till sen. Men sen, barn är ju roliga för de tycker så, åh, skelett, jättespännande, roligt. Mm. De tycker nästan att det är mindre läskigt än de vuxna. Men när man berättar, och det har vi nästan inte gjort, men när man faktiskt berättar hela historien om massaken och när de börjar föreställa sig barnen sprungit ting omkring och skrikit och sånt där. Vi har ju flera barn på gatan och så. Då tycker barnen att det är jobbigt. Men jag känner ju flera barn som jag har liksom pratat med om det här. Och de går ju och tänker på det här. Och jag vet också att många har tagit upp det här i sitt skolarbete. Vi har haft ett samarbete med Gårdby skola till exempel. Och för 2 år sedan så var det ett program på Vetenskapens värld om Sandbyborg. Och då har jag fått brev från lärare som använder det här i sin undervisning för att diskutera just den här händelsen och hur människor kan agera och sådana saker. Så att det är svårt. Det finns ingen enkel lösning på hur man ska berätta om det här och prata om det här. Kan ni vara rädda för vad ni ska hitta? Vi har vant oss, men det är fortfarande obehagligt. Det är det. Särskilt när vi hittar barn tycker man att det är extra obehagligt. Så. Sen så, ja, man har ju vant, vi är arkeologer, men det är jobbigt ändå, ja. Och man tänker ju på det här väldigt mycket. Alla. Nu kommer en fråga. Använd micken gärna. Den kommer här. Skickar ni micken där? Bra. Perfekt. Tack. Jo, men samtidigt som det är problematiskt förstås så är ju det spektakulära i Sandbyborg är ju kanske den största tillgången också. När det gäller förmedlingsbiten. Mm. Det är ju
det som väcker så väldigt mycket intresse. Och ja, så vanliga människor bryr sig inte så mycket om vad vävstolen har stått. Så är det. Ja. Men jag tänkte att, och det är viktigt att kunna förmedla det på ett bra sätt. Och, mm. och vi har liksom en skyldighet att förmedla det. Och inte dölja någonting heller egentligen. Jag tänkte om du kunde berätta lite mer konkret om vilka negativa reaktioner ni har fått. Om du kunde ge några exempel på. Ja, alltså, vi får ju väldigt få negativa reaktioner. Vi får reaktioner att folk tycker att det är förskräckligt historia och så. Men det enda vi har fått är en tant som kommer från platsen som tycker att man ska låta de döda vara i fred. Men det är en tant. Och då säger vi att ja, men de här människorna är inte begravda. De är inte lagda till vila. Det här är en brottsplats. Vi vill berätta deras historia. Och det är så vi tänker också, att vi vill inte rota i deras död på det sättet. Men de här har blivit förorättade. Och vi vill ge dem någon typ av upprättelse genom att berätta deras historia. Men vi får väldigt lite negativt. Det är inte några som hör av sig och säger hur kan ni berätta det här, det är så hemskt och så. Förvånansvärt nog. Det hade jag tyckt var intressant, för då hade vi kunnat diskutera det mer, men det är inte så. Helena, är du kvar i eftermiddag en stund? Ja, så då kan man fråga dig, och sen så låter det som att vi får alla anledningar att återkomma många gånger till er. Tusen tack, Helena. Tack. Tack.